Hej, Björn Moberg heter jag. Tänkte berätta om Radvin och deras Vinlink 1000. Bland produkterna i ditt Radvin-paket så till respektive sida så har du fått kabel för att koppla nätaggregatet, ett nätaggregat. Och det här är också då en Power over Ethernet-enhet. Här kopplar du in ditt vanliga nätverk. Och här kopplar du den kabeln som ska upp till själva Winlink-enheten. Alltså, och den här kommer då ha Power over Ethernet. Så, kabeln. Koppla in den där. Så. Och på utomhussidan så ser du att du har en stor mutter. En tätring i gummi och en vanlig Ethernet-kontakt. Och det är bara att titta in i kontakten på själva utomhusdelen så ser du hur Ethernet-kabeln ska kopplas. Och det är väldigt enkelt. Bara in med den, ett litet klick. Och sen när du väl ska montera den här, se till att gummipackningen hamnar fint mitt i så att du kan gänga på och dra åt, då kommer den här anslutningen att vara tät. I respektive kartong kommer det finnas en CD-skiva med. Sätt in den CD:n i din dator och där ska du installera ett program som heter Radvin Manager. När du har installerat Radvin Managern på din dator så går du till nätverksinställningarna. Och tänk nu då på att Winlink-enheterna har standardinställningen 10.0.0.120. Så då måste nätverket i din dator vara likadant. 10.0.0. Men du kan inte heta 120 för det heter ju själva Radvin-enheten. Så välj till exempel 119. Du kan sätta den som gateway också, bara för syns skull. 10.0.0 och så 120. Övrigt kan du lämna som det är. Gå till OK och stäng. Och nu har din dator fått den IP-adressen. Då slår vi på strömmen på Radvin-enheten och du kommer strax att märka och höra att den börjar pipa lite grann. Det är fullkomligt naturligt, för den letar då efter den andra enheten. Som just nu då inte är strömsatt. Starta Radvin Manager-programmet. Local Connection. Och lösenord Admin. Om du nu precis som jag alldeles nyss har slagit på strömmen så kommer det att ta några sekunder innan nätverket är igång och verkligen har kopplat ihop sig med själva Radvin-enheten. När du hör att den piper så här, då vet du att den är okej. Okay. Så kan du klicka på okej här. Bara klicka på okej igen. Och då kommer du att ha loggat in i enheten. Nu är det egentligen inte så mycket du kan göra förrän du har ställt in enheterna så att de pratar med varann. Och är det nu så då att du gör det här på plats, alltså där du har monterat enheterna. Så sätt upp den ena först så att den pekar åt rätt håll, åt det hållet där du vet att du kommer att placera den andra. Sen går du till den andra enheten och då kommer den att stå och pipa som den här gör just nu. Och rikta den då åt det hållet där du har den första. Börja med att vrida din enhet 90 grader åt vänster, åt höger i det här läget. Och vrid den sedan 180 grader åt vänster. Och du kommer att höra på vägen när du vrider lite sakta hur det här pipet ändrar sig. Och när du kommer till en punkt där du hör tre pip väldigt snabbt, då vet du att du har riktat in dem här så att de har kontakt med varandra och en bra anslutning. Så vänta nu ett par sekunder här så ska jag slå på den andra enheten så kommer du att märka hur det låter.
Så, nu är strömmen på den andra. Kommer alldeles strax att höra att den också börjar pipa. Så. Så där. Och det här pipet nu betyder att nu har de en mycket bra kontakt med varandra. Och då kan vi gå in på punkten Link Installation. Och i vissa den är bara gå på next. Obs, här är väldigt viktigt. Du måste ge den här länken ett ID. Det är ett namn, vilket som helst. Vi tar in Duo Wireless. Övriga ställen du kan, vad heter det, även ge länken ett namn. Till exempel från Berga till Gruvvägen eller något liknande. Och vilken plats site 1 är och vilken plats site 2 är. Och du kan till och med, lösenordet här är ett krypterat lösenord som gör att ingen annan kommer att kunna komma in i den här länken. Så det kan du ändra. Men vi låter bli det idag. Kör vi på next. Och här är då alla frekvenser som de här enheterna kan använda för sin kommunikation. Om du vet att det redan finns länkar i området som använder någon av de här frekvenserna, ja men bocka ur dem då. Alltså bocka ur dem som är i bruk. Så behöver inte din länk bli störd av dem. Och du kan också då välja en särskild frekvens för din länk om du vill här. Men vi kör som det är precis just nu. Klicka på next igen. Här kan vi bara gå förbi. Klicka på next. Och vi vill ha servicen Ethernet. Och vi kör på att den är adaptiv. Alltså det är automatiskt. Så next igen. Sådär. När pipet tystnar då vet vi att de här två enheterna är konfigurerade och klara för kommunikation med varandra. Jag kan klicka på done. Nu är det ju det att nu stämmer ju inte de här med det nätverket som den ena enheten är kopplad till. Så nu måste vi börja med att ställa om IP-adresserna i den. Börja då förstås med den enheten som du inte har kopplad till din dator. Den som är längst bort med andra ord. In på Site Configuration Management. Och nu vet ju jag då IP-adressen på nätverket där den här enheten är kopplad. Så jag skriver in det. Den kan få heta 120 där också, så det gör ingenting. Glöm nu inte att ändra nätmasken. Jag vet också vad det är för gateway. Ja, nu slarvar jag lite grann här. Får man göra om? Så där. Apply. Yes. OK. Och nu måste du förstås ändra enheten som är närmast din dator också. På samma sätt gå in under Management. Ändra IP-adressen. Observera att det här är bryggor så det ska vara samma nätverk. Men den kan ju inte heta 120 som den där andra heter. Så då får din enhet heta 121. Glöm inte delnätsmasken. Och glöm inte gateway. Och det är samma gateway, observera, samma som på den andra enheten. Så där, och så väljer vi apply. Nu kommer din dator att förlora kontakten.
Därför för att nu är din dator på fel nätverk. Och vi kan välja den här typen här. Däremot så kommer inte ditt nätverk att vilja ansluta som den säger, utan vi går in på egenskaper och ändrar så att även den här datorn är på rätt nät. Och då får den fortsätta heta 119. Svar 12, för det är ju nätverkets standard gateway. Det här är ju en brygga, så datorn ska ju vara kopplad till din närmaste enhet, men i alla fall det är, vad heter, nätverkets gateway som gäller, även på den här platsen. Och bara för att se nu så kan vi starta Radwin Manager igen. Och lösenordet var admin. OK. Sådär. Helt klart så har vi en alldeles utmärkt signal på den här länken. Allting ska fungera, så då tar vi och ger oss ut på nätet och bara gör en liten kontroll. Alltså jag såg faktiskt någonting som var mystiskt här. Och det är Trap Destination, men det är helt okej, för det här har med SNMP att göra. Så bryr inte om det, utan det här ska fungera ändå. Och mycket riktigt, vi kom ut på MSN-sidan. Men vi kan ju ta någonting som är mer aktuellt så vi verkligen ser att vi har dagens datum. Och det hade vi. Ja, länken är klar. Det fungerar. Lycka till nu, och är det någonting så hör gärna av dig så ska vi hjälpa dig. Bra, tack så mycket.